Alltså din dialekt, ja. Vad tycker du om den? Ja, jag känner det bra. Jag vill prata med andra. Men så brukar jag... När jag kan på andra håll så hör de var man är ifrån. Då frågar de. De är uppifrån Hälsingland eller... Vad är speciellt med dialekten då? Ja, den ska... Då man är från en bygd så ska man värna med till jag. Ska ju vara som en är, för det kan inte vara annorlunda jag. Det finns ju många dialekter i Hälsingland. Jo. Är det någon som du tycker är speciellt så här ful eller konstig? Nej, jag vet inte. Det är ju speciellt för var en som kan från den bygden tycker jag. Men vilken dialekt är finast i Hälsingland? Ja. Bollnäs tycker jag har bra dialekt. Vad är det för som är bra med den då? Ja, här är olika. Jag vet inte hur jag ska säga. Den är fin i alla fall. Ja. Man märker ju skillnad. Det är som Gnarp och Hasselav, Djuråker. Det är stor olika. Djuråker och Hasselav skiljer ju. Men din dialekt då? Finns det något som är speciellt för just den? Ja, det vet jag inte. Det har man aldrig tänkt på. Du är uppvuxen med den? Ja, vem så var det.